Hej, hej, kära bröllopsgäster. Det är bara något vidas som vi tackar så jättemycket för bidraget i telefonen. Eller kanske ganska mycket. Jättemycket, typ allting till våran smekmåna. Våran bröllopsresa som vi har spenderat här i Japan då, Hokkaido. Det är lite som att det har gått upp för en lite ibland. Ja. Typ, till exempel nu på väg hem från sista kvällen på byn Hirafuru. Att det här är ju faktiskt något som våra kompisar och familj har gett till oss. Ganska galet och ganska fint. Mycket. Mycket. Mega fint faktiskt. Faktiskt. Hur glad kan man bli liksom? Ganska fint. Så, tack. Tack. Tack.